Släng i ett förlebatteri. Nu brinner det ganska bra. Rasa ut brinnande skit. Har du kabeln i eller inte? Halt. Han är beredd. Nu startar Nice! Kör igång nu för fan, nu brinner det. Okej, det är inte tillräckligt. Men det slocknar ju fortfarande på. Ja. Det här är ju faktiskt too good to be true! Kabeln av! Kabeln av! Fan vad långt! Nej, det här är ju grande finale. Nej, jag hade inte fokus, så var det fel fokus.